Hei tid, så det atter her vi har nødgjent parste av Gjerstamål. Og vi det som vant, Anja Hansen som teker opp og redigerer. Og så det Ronny Pettersson som teker seg Ødlentøy som her vil jo gjøre. Paul Fære og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Og Gjerstamål, jeg får spille Paul. Hva ligger til å gjøre det, Paul? Det är något som vi ofta, jag alltid oftast här på tanken. Detta vi lov och nej. Och tryck för. Så jag har läst ett glatt fram två i verserna. Från vers 11. Men ta i Kefas kom till Antiochia. Stod upp mot honom, bant upp i egene. Tog han vara last. Tog Are Näkar kom. Tog Are Näkar kom fra Jakob. Och att han samma vid höjtningen. Men tog tar kom och drog han sig undan och skilte sig ut. Tog han rattest. Tog det av omskärelserna. Samma vid honom hikla av ösne hinne götaner. Så att enda Barnabas var riven via hykle torra. Men ta I sa at han gikk ikke bort fram etter sannløykan. Og I evangelien sier vi Kefas og atler, og så atler hørt hon. Ta I to som gjøte I livet som høytninger, og ikke som gjøte. Hvordan kan du ta tvinka høytningarna av livet som gjøter? Vi og av natur og gjøter og ikke sintarar av høytnar I alt. Men av til vi vita av menneska vi ikke rett og kjørt av lovverskon, men vi trygg av Jesus Kristus. Så har vi oss en tro av Kristus Jesus. For jeg vil konto være rett og kjørt, vi trygg av Kristus og ikke av lovverskon. Tog jeg av lovene være ikke holdt rett og kjørt. Men om vi tar vi rønt av være rettforstørter I Kristus og selv er også funnet av være sintarar. Kristus vil til at tjenere sintarinnar, men igjen så. Bytje oppatter til som bredd nyer. Hvor ser vi som sjalvan som lovbrådere. Tog vi lovene deier fra lovene. For at jeg skal leve for godet. Krossfest vid Kristusen. Och nu det så långt som livet när Kristus lever I mer. Och livet som nu lever I hållt någon. Lever I trunniga sånt gott som älskar mig och gav sig själva för mig. Jag sätter inte nej Guds urgelte tog fast rättvis vill jag. Så Kristus dejer till lunch. Ja. Ja, vi husker nek det her så gjerne torskvalget, jeg vet, at det bor man for menn. Og vi var en 16 manns her samlet og det ble vi av liv og jobba med noe så gjerne, tror jeg at det var så godt at vi var mynter av at vi løst. Ja. Undan loven. Akkurat. Ja. Til hun ikke valgt meg, altså. Nei, onker her, jeg platt å høre før at Galaterbrevet til frelsesbrevet til åkken. Ja, nettopp. Det passer det. Det det, ja, sannelig. Ja. Akkurat her som to les, halvtid selv nækka av de mest tydningamikla som vi sagt, man kan si at han at evangeliet kommet fram og ljøse. Det ser ut til at det en nesten en evige kamper I middelen, lov og nøye. Ja. Og hei, Paulus ikke gjør det. Jeg mener, det kom til så øyla kjøtt være at Paulus vært han som eisene ble riven vi. Så hadde det ikke frelsesbrev, Galaterbrev. Og det var en katastrofe. Vi hadde vært bunden til deia toma religion om ikke Paulus gjør det som han gjør det. Jeg vet ikke så ofte jeg har hørt at det omtale og tala fra talerstolen, men det øyla kjoldan. Nei, det det, ja.
Det är för rätt, det är inte när jag talar om det. Nej. Men att det är som lever i New York. Att vi lånar dig från lånet och vi krossar Kristus. Och nu är det inte så långt vi som lever. Nej, det är akkurat det. Det är han som lever i oss. Ja. Och så det som man säger att han har att jag sätter inte nej i Guds urgilt. Till fast rätt för sig lov så Kristus det är långt. Ja. Så mer är det virka som en akkurat som Sankren säger som en stark strömmor Herrans frier han är djupor och han är mild och han är eimor och stilt han hjärtat ger. Och så är det att han teker till en nej och han bröckas det om det. Ja. Akkurat. Det är så av medalja frifolt. Det är oftast hvis det kommer upp så väcker det trät då, men ta är det inte rätt. Nej. Ta är lägger allt. Ja. För ta ända bara i pastar och i isen, ja. Ja. Ta i trätan blöver. Ja. Så har vi alltid haft det. Ja. Ja. Och så är det Paulus säger här om att det främmer inte hushåll Guds utrunne, ja. Nej. Men det är jag också i samband med det här versen här. Han säger här, men ta i Kefas, som alltså är Peter, kom till Antiochia, steg upp emot honom, var inte med egen till att vara lasta, och så att det här att han drar sig undan Ja. och skilt sig ut till att rättes tajra omkärningsna. Och jag har ju inte haft det här framme att ta av nok deg Peter, Jesus fjordefær. Mhm. Vi sier at han nok deg trudjafinna, det gjør det han ta. Men dette var altså fjordefæren. Han nok deg Jesus. Det er urslit av tog som han gjør. Og dette reker okkon øyla meint eisne, ja. Ja. Tog at ble vi stort ut av stort av ötta. Og gjøre noen ting imot til livet som har tidlig bygg i okken. Så er nok det vidt. Det som mest vi tar vi samtala så bara som du säger att det är så kommer jag också om jag man kan undrast i hans ögonsjua och ta Peter säger att det är för att fiska och alla hinner för vin och där är åtta lär från vår samman och så tar ju så han är på man så ger vi upp Peter. Det är alltid. Ja, han sa inte mer uttöj som var färdig alltså. Det var en rovolöj han sa lov. Ja. Men så stände Jesus stranden här själv. Ja. Och han har väl långt på bara rött. Men så tar han fisk för att ha en lösning. Och så säger han vi Peter älskar dem med. Ja. Och han sitter tror jag är. Och tre för sidan ut med kärran och han brukar ta vojkar uttryck här. Och Peter han kapitulerar till vårs det av det kärran. Och så säger han det hyrdes säger man. Och för säger man ja. Och vad jag säger att det tog att han tjänar så som la honom för framman var så otroligt att tyckte jag mig. Peter. Det han skulle ju vara att han som öppnade håren att lightningen. Ja. Han blev det. Ja, så det på en måte inte löje att han drar sig undan alltså. Han visste nog om det att han skulle vara heiliglander ut lightningarna då. Ja. Och man är inte rastlan för alltså hatta klarar ju inte. Och tar man sig av sig själv att du klarar det inte. Och du är under nägen. Så varst du det att du lojer. Det är inte tusen skalt långt. Nej, akkurat. Men hur skulle Peter kunna det? Då jag hade inte varit kommit än. Han kunde inte skjuta sig föran för att kunna det som la för framman. Jag alltid att det är så otroligt dåliga hoxar i samband med nettopp det som är vi också om
att nej Guds är uppenbar alla människor för att så hon vener och upp att är nog då. Hon vener och hon. Och ta ligger så akkurat i att den här åren tja Jesus ta han fer och halter vi Peter och hans här av noktaner Ja. som ta var faktiskt omöjligt tja Peter som du har nämnt ja. Men vad är det här springande punktet tja Jesus ja. Det är akkurat det här älskar du med. Och till lötna och inte bara till lötna men för alltid så är det enaste till snurrsjon. Älskar du med? Så det är han sen. Nej. Nej. Det vet älskar det han älskar hon fisk. Ja. Och det är ju att han är vi bottenlösa kärleken. Så uttalt tror jag snart av jag antan som ger något mer. Ja. Alltså att det är så spännande det här ute i Johannes evangelium då när ska sända någon då. Att han nu för att bli akkurat så som Jesus sagt. Ja. Och så kommer uppenbarelsen när aposteln sa han och hon säger så bara inte fram att det var akkurat så som han sa. Da han var färdig til å ta med til gag. For annars kommer anten ikke, og så framvis. Jeg har alltid hatt det. Men mån og løyve har hatt det mest spennende som finnes. Ja. Til at det har vært brinja av varianten noen. Men samtidig så anvender om at vi er sterskere i herren og kraft og hesten vel til sanser. Ja. Og jeg var øyelaten, altså. Ja. Det är också näka anna utan till löjve som du finns av näge. Han kärlekan. Och han kärleka du finns vi som löjve någon som flyter. Och jag någon till andra. Till han som bor ute där. Det ja. Jag också är om det här alltså stövna som lyser till att det är galet av Petra. Tui at som at her talta verset, det er stadvek her. Tui er nekre kommer fra Jakob og at han sammen vi hedningen. Og hvis vi så hukser om akkerner som Jesus fikk, alt er i Lukas 12, at han enta etter vi sammen sintarna. Jeg har gått i pysja siteret til beinleisa, men altså, han var akkerner for det. Jesus, ja. Og nu er jeg Peter her, og han eter sammen ved hedningen, som jo eisne våre sintarar og i definisjonen tja jøtene. Men ta og i ter kom, jeg ser fra Jakob, ta drog han seg undan og skilte seg ut. Og jeg husker ofta om okkon tryggvande, som MC synker så imisk mentova, og vi tar ongan rett til å skilje oss ut. Vi tar ongan rett til å dreie oss undan hver en øron, tog at vi skilte på dette læremessige. Og tar fra Jakob, tar komme her, så halte det fast vi gjør det lærerne. Og peker til det. Og til å være, det har vært så fyllt så rævla nekv i løvnen tja Petre, at han draknar og ned. Og vi kan godt, og i okkara sinne definere hva vi halda vi har sint, og hva i fjölden halda vi har sint, og nekv kunne vi være enige om at det ikke rett og alt det. Men hetta som Peter gjør her, hetta det mest alvarsamme vi som tryggvand kunne gjøre. Jeg sa han. Ja. Ja. Skilja seg fra dem som man skulle gjøre seg et løyt vi. Ja, som han er rett vi, ja. Han er rett vi, ja. Ja, selvant. Det er alltid faktisk øyelig og avhverst at og her altså, jeg kan ikke færre at sige om to gjørs det etla for at eneste jeg kan bruke det her til at det er på meg selv at jeg har kjenslen av at nei, nå må jeg helt dreie meg undan jeg må helst ikke bli satt der sammen vi ta med folk noen etla hvordan det skal være det var det som hendte tja Peter her akkurat, ja. Men det var her og i Rambran 4. Her kommer så Øystein nekka fram som vil leve
Och jag var med någon nu, men det förra pass. Och det är han. Ja. Och det kommer fram och det som han Peter och Johannes Svära här och i Rombra 4. För att det var fall på fyra att Apostelsson för det. helt i Apostelsson skilde sig Rombra Apostelsson. Alltså vers 18 i Apostelsson i kapitel 4 så röpte tar in och får bo tar en halt att hela ett lära i namnet Jesus. Och så är det Peter som säger det till Peter och Johannes Svära tar man döm själver om det är rätt för det god till att loja tyckon mer än god. Vi kunde ju inte vara tal om det som vi tar sig och hört. Tar hött och tar en mer och låter tar så färre. Tror för det falskens skuld så tar så ankar väger till att straffa tar. Tror det at all lov av gode, vet at all lov av gode fyrir det som hent hei. Så i mævren som vi hesson tekene var grøtter, var iver 40 år. Ja. Altså, bare du husker om situasjonen, og hva var hent. Altså, jeg har ikke hørt onkran sagt at du var blind av det av trygg, altså. Men det är en öjlig blind vantrig som kan färra fram och hända något. Som ju öjsne Peter har ju upplevt världen alltså. Som tar med dem världen. Där Jesus kallar henne. Och öjsne som Paulus inte minne har ju upplevt. Öjlig vantrig. Ja, allt alltså. Ja. Alltså faktiskt så upplever Peter och Johannes det samma som Jesus upplevde att han gör det sig ontrande. Du gör det att jag ska lejan var ute efter honom, men tar det stäst falskt ta. Ja, tar finkas just to jag falskt var så upp Jesus ja. Men det är just det som loven eller och i människan, en rast. Ja. Och tog blivit att det vi har hävda närka. Alltså det är rastlan som gör att man kryper öle fast och inte. Det heter man vara på ända maten och kan det inte vara på maten. Och det säger man så att det är naturliga människor är och så själva. Hur det för fram själv. Ja. Du kan inte blanda några samman som är nökron. Nej, det akkurat det. Jag också om här och nej, det var nu ska ju Rombra. Ja, Rombra. Ja. Jag hade 4 år. Ja, det vi också om här till Rombra Tutsche, här som han Paulus säger prövar hjärtas inte mot ja, vi tackar kanske ända vi av Tutsche här. Och vi tar fra vers 3 i ändan av Tutsche. Hva skulle vi då säga att hedningarna och inte sagt etter rättvise, vunne rättvise. Men det var rättvisna av trygg. Men Israel, som sagt etter rättvise lov, nådde ikke fram til sluka lov. Tui, det sagt han ikke av trygg, men av verskom. Det fotlig om snavesteinen, som skriver ledje i sian snavestein og klett som til fall, han og jeg tror at han skal ikke være til skammar. Og så sier han vi i 12. kapitlet. Brøver, hjertans innskjemut og bønmøyen til god for teimon at de skulle være frelst. Tui djevet teim tann vittnesbord at de hava ugenskap for gode, men ikke vi skile. De kjenner ikke rattvise gods og røyna a få lesene egne rattvise. Tui hava de ikke bakt seg under rattvise gods. Tui Kristus ende lovarennar. Kvarjon tui til rattvise som tror. Det alltså det är så fältet det är det som gör det så störst eisen det här vi är öll sett lycka här. Ungen av och kan uppnå alltså själva eller samma vi gör en rättviseslag och Israel klarar det inte.
Det har han akkurat sagt det. Ja. Men vi kunne alt få låt og Guds rettvis. Bare vi trygg. Ja, og det her som jeg var framför mig och det att det står allt fra som bibeln som tatt och för kvalitet. Det här som ständer entity i brevbran touch och han men det rätt för som ojna. Ska leva av trygg. Och det är vers 8:3 på han. Men det rätt för som ojna ska leva av trygg. Og 16:8 över salmen inte tacka till han så. Det har vi det inte att ha med sig såntan till förtäpning men att han så tryck var så frälst. Men också om att han innerlig logikan som ligger i som versen om. Kvar är hin rättvis som moin. Ja. Det är Kristus. Akkurat. Och kvar är hin rättvis som moin. Ta vi det i Kristus så är det vi. Men hin rättvis som moin ska leva av tryck. Ja. Och det är just lojt. Och så tar in i det lagen som han höver till färgen att det ger inte åtan det som färgen vill. Så att han harmonier mellan himmel och jord här. Mellan färgen och sonen. Det är helt otroligt det verkar. Och tog följ och ammar det här. Den viring som ligger i oss ner. Att vi måste vara det som ses ontan. Det så har han inte tackat till åkara lov. Alltså han får inte göra vitt. Och det är så ringt att gröna alltså att det heter något som dagligen händer mer att är för ta i ett kör en väg att det skulle helst för i handa väg det finns rättan väg det som nu var sagt eller det som nu var gjort eller reaktionen på detta för skojvan väg det blir för några människor lite Och så hvis du så säger och Jesus tillstånd någon som du själv kanske ösner eller glad för det. Att det kan vara så gott som det har varit ett möte eller vad det kan vara. Så säger du Herren här, ja men kvart är så luftsnejet för mig nu. Jag är färd till alltså, ånken här. Färd till alltså ånken här. Och vi känner att det är att flöjde för men färd nu och kväll. Hon har ju mist en son. Och kvar är narriga för att till han en to. Och så körde jag till kyrkvalt att han mötte för att vi inte sånt. Och det var en så vad signa löt alltså. Sån henne ja, men hon hejde han tar rätt inställning till allt. Hon alla kär inte att avska näka. Vi var inte Gustav Blöj vi göra för och så framvägens tog jag att det var konan och det var bötnen och allt det här. Och jag tänkte vi med alltså hur ser otroligt vursdom och hon sånt och akkurat då är sån här. Och att det är näka som är så godgivet så att det att vi inte färgleis och inte trångt har alltid sig åtalkande hem. Det hanker några pjöjtøy som du bara kan uppleva vid att göra det. Tøy ta händer alltid näka som är rätt att gå svälja. Akkurat. Och det är som Herren vill. Och bara avvuxen av tøy för hem och ha värre. Och själva inte kunde överfärna finns ju mer räcka vi öll nyn i testet just kvar det men detta drömmar tog jag detta var så aktuellt som det kunde vara och nej och ta men bara tan lötan här som och en dotter var en omdotter var här och en med vi henne men så får det och så fick vi dessa lötnattarna och så är det akkurat som allt faller på plats. Ja. Och kvart jag ösnar också med det samband vi att det är livatryck. Kvart är det att bli avvuxen. Alltså, hur ser fram är aldrig tryckven eller någon avvuxen. Hur så färden och kom till att bli avvuxen. Ja. Har du någon också om det? Ja. Ja.
Alltså själv om ber en avvax sier han om böntan så förut att så. Ja, akkurat. Ja. Ja. Och det är så akkurat det här. Jag ska veta om jag finner det här. Det var ett minne som kom fram med det av Facebook som är. Här heter Joseph Prince. Ja. Och han citerar att det här minne från 4 maj 2012 så det rätt länge sedan, ja. Och jag har så delt att ta, rakt nu ja. Så ikke en har likat att ta, som nu är hemma till herran. Og jeg vil sikna til å gjøre navn til størst, og til skal være sikning, han citerer fra Mosebok 12:2, ja, til Abraham. Og så sier han her at mine viner, at han det her og oppeborna tjenestan som tid heva ui herranon, hon vil iverfløyma og valsikna falskje rundan omtikk. Du nøyest ikke er stora fire om at du skalt valsikna ånder utgjøkken tynast ikke etla evner. Alt det du skal gjøre halde eia vi Jesus er kærlega og nøye. Han hever lov av valsikna til, litt at du opp og gjøre navn du størst, så at du et lov for å flåda iver vi hansara rykelige forsøyningen, og du kan være en sikning for det som er rundt om det. Halleluja, enda altså vi. Det er akkurat det han var stå, og en rattvis som hun skal liva er å trygg. Ja. Altså, det blir vi hinjo i mer for det. Det er jo å liva i nøye og kærlek. Ja, det er det. Ja. Det er det samme. Og i Guds nøye og kærlek. Ja. Og det er nu. Nu. Og to fast impulser som styrer der på en måte. Ja. Tror det er mest. Det gjør, altså. Det er det gjør. Ja, ja. Så jeg hever at det er alt å si, altså. Og okkara tjeneste, man kan si at hon røkker faktisk på en måte se lengt ut om det som er eika, og det som vi tok så ofte øyla lyd om det, men i okkara gjeransteg, her som vi er sett, her er vi en sikning for det som vi er i middelen. Vi lever vidt og i hese nøyen og så kærlegan, ja, men altså så kommer løsner fra oss, og så kommer sikninger fra oss, og vi får høve til av og a inni middelen, nå husker vi om arbeidsliv ikke er så spesielle tjenestene, men det er daglige vanlige som ødelmenn, menneskeliv i eisen, ja. Og vi får høve til, ta og løtan er her, ta impulser som du sier kommer, ja, så har vi det rette inngångene inn til hjertet. Og så sangren sier til at det er mot lov og en sikninger kjelta, og ber om Jesus det daglige på. Til evig der saler som dødja, om han herra til elsker i så. Og så framvis, altså. Det er kjeltan, det er Johannes tjej. Akkurat. Altså, hver oi honom kjelta er vattnet som springer opp til havet lov. Ja, ja. Altså, at det hadde mynten, ja. Det er nemlig at ja. Og hadde 4 mynten. At oppleva, ja, nu flyter det, hon flyter her, sier han om kjelta. Underfolk hon flyter her. Ja. Hetta kjeltan, altså. Hon er her som du er. Ja. Og så kunne vi frøsteren kommer inn i midtelen og sier, nu gjørst det å gav han, ja. Han har alltid sånne frøstinger, men du kjenner han, du vet hvordan han er. Ja. Og så leter du til å bare fære. Tog at dette her er tøyt rydgjødøm og i Kristus. At være tann og i hans sted som du har sett det å være. Det er akkurat det. Altså, det er som faktisk eisen er frestingen til åkken det. Stikkvant, ja. Det er den samme frestingen som viste seg her i Antioquia, jeg ser fra Jakob kom her, ja. Tui at der må jo ha vært jøder som så har tidset vi trygg av Jesus, men de vil ikke slippe det gamle. Og de halda fast vi lære
og kører øyla hardt på lærdomar, og at, ja, men, hvis du sier Bibelen sier til at du skal da, og så kører øyla hardt på det. Men, og det blir en frasting til at så får man etter tog som vi hette her å gjøre. Og i stedet for her som anten flyter iver vi ut fra hjertene, og jeg kjenner en sånn vannvirringsene fra personen om, ja, men til kører bare på følelser, ja. Så du snakker bare om hjertet. Ja, men altså, hva er alternativet? Kunnskapsreie alternativet? Nei, ikke oi Guds rydtje, ikke oi elsker rydtje sånne, eller rydtje elsker sånne hansere. Her det ikke galtant, ja. Og så kom fram at her ikke har at her 4 Korint og i 4 kapitlet at hvis vi leser fra vers 16 at her sier Paulus at jeg har sendt Timoteus tiltikkere. Han elsker og trofasta baden mot i Herren. Han skal minna tikkun veier møynar og i Kristus, såla som lærer i atlastan og i kvarje samkomne. Interessant at han ikke nevnte at han skal minna tikkun lærdomar møynar i Kristus, men han sier veier møynar i Kristus, såla som lærer i atlastan i kvarje samkomne. Og så sier han, nå nægre varner oppblåster og tar i hoksan at man ikke får komme tiltikkere, men jeg kommer ikke tiltikkere om Herre vil, og ta skal jeg få kjenne ikke år, men kraft tarra som oppblåster og så sier han, rydtjegods jo ikke år, men kraft. Og hva det for en kraft? Jo, det hentet her kærlekskraften som bare heile i anden kan gjøre og Og tog husker vi som tryggvann, jeg husker nok at du visste at ødelig som frestingen her, at vi kunne bli så ivrig på bokstaven at vi køver løyve som springer ut fra oss. Han sier også i Rombraun 8, vers 17, at det jeg vet ikke brøver at det skulle være avvitende at det mänkan har vi alla kommit till tikkara. Men hertil har vi vært hindraver. Så jeg kunne finne nek av avvøkste, øysene tikkara-middelen, og som middelen hin i høydningafalsen. Altså han i avvøkste, Ja, ja. Og hvor tog jeg stand i skuld bæg til grikkar og æra tjauer, bæg til vois og favvis. For tog for min part røyer at kunnskjer evangeliet, øysene fire tikkon som i Rom. Tog skammes ikke ved evangeliet. Det jo kraftgods kvarjon tog til frelse som tror. Bæge jøda fyrst og grikka. Rattvis og gods av trygg, åpenberas i tog fire trygg, som skriver i rattvis og møyen. Så sier han, av trygg skal liva, altså. Skal liva av trygg, altså. Til halt en standande. Ta det också om att akkurat plås han sitter trunna. Och i är sån här samlöv vi han. Ja. Alltså hur strikt kon och i sig själva trickven. Ja. Fast trickven har Jesus blev lösa kan hjärta löjer och löv ett övet löv. Det var där Jesus kan öjna. Och löv i överflöd och ens löv i lögn. Ja. Så vi har ta verant i hesetrui, tryggvån og kærleitje. Og største teimen kærleitje. Ja. Altså, heter han som faktisk har vært allan veien rundt. Først og tog drepande religionene, og så og sånne her kærleiksfotla løyven sammen ved en opprystning. Han sier dette her, da. Och det kontraster med Läsberg. Helt öjligt. Men att det här gånger inte utan vi känner sig kunna teacha Saul och Tarsus här som han kom gängande och bröttan och så teacha han till sjöje sammanvis här. Jag får han till att vara han person som han så blev att han. Alltså han nämner ju togen han var här. Ja. Man skulle tro
av Peter, som hei fylst sammen vid Jesus, at han var han sterskare, hvis du husker om at det her, at du byrja i via. Men nei, og jeg skilte as vel, han er ongan tog være ui hesten her. Peter er ongan tog og fyllt ham tryggvant, ja. Han er ongan tog være, han er en ganske almindelig fiskemauer, Akkurat, ja. som minimalt har interesseret seg for sånne religiøse, og så kommer Jesus og han sier av det, ja. Ja, nettopp. Ja. Ja, ja. Men Paulus, og tog trygg er faktisk at han var han som stod. At han visste hva han var frelst fra. Akkurat. Og han levde i tog som han var frelst til. Han var frelst ur lova rettvise inn i Guds underfotla kærleika og nøye og Jesus og vi honom. Så han kunde säga som det sen skriver att fylgje mer etter hans fylgje Kristi etter. Akkurat. Alltså att det har hållit en standard. Ja. Men då hvis nu heter här till jag syns inte klackar man själv alltså i varenda här. Det är så tojmannar som är farner så igen. Vi heter begynt att arbeta med det. Att så är det löjve och i honom som är nog och inte något annat. Akkurat. Alltså du kan inte säga jo lär mig nu ha och center och lov eller center. Det gång slett. Det gånger slett inte. Så bra det att det var en vägen som en människa alltså. Ja. Alltså det är otroligt att det är gott för mig att ha uppleva. Början av bibeln samma vid tar som var det här och så märka som bibeln för och hur allt vilka som det blev ju alltid en ond till ändan. Halleluja så. Ja, det blev en ond alltså. Ja. Det är att vad ska man säga? Det är inte att säga. Nej. Och så är det såna andra stör som är kom fram för mig. Det har ju varit en av de fyra. Jag man nämna det. Det är på en vägen, ja. Ja. Tai vi så läser här och de bra fyra är så mästarverk och så han det är Abraham huvudpersoner men den till skriften allikevel som är huvudpersoner. Så han säger här vers 8 vad skulle vi säga för och Abraham har vunnit efter allt nu. När Abraham rättstörd av verskon. Hever han några rosa sig det. Tau inte för gott. Så vad säger skriften och det har uttryck här. Abraham tror gott och det var rakt under rättvis. Så kommer hesa lösningarna. Han viskar honom vill löna rakna inte av nej. Men så när kan nöjra. Men han inte viskar. Men tror av han som ger henne och godliga rättvisa. Honom vill tryggvansar raknade rättvis. Och så kommer David den eventen här och säger således pröjsar Øystein David av människans allt som god tillraknar rättvis utan versk. Själ dig som missbrott nere i fyrirgiven och sentnar fjältar så. Själor han över herren inte tillraknar sin. Och hentan själ är nu för in i omskaren eller för en omskaren. Vi ser ju att trycken var rakna Abraham till rättvis. Hur så var han ta tillrakna honom? Ta han var omskaren eller medan han var omskaren. Ikke ta han var omskaren, men medan han var omskaren. Og han fikk omskjeringar tekene som innsikle troaratvisnar og han hei medan han var omskaren. Fyrir at han skulle være feir aldra torra som tryggva og ikke omskaren, så rattvise kan være taimon tilrakt. Och så framväg så förklarar han att det är jag hade att det är bara så helt otroligt. Hur ska han lösa det? Och här är det här är det som väntar här som sitter där.
Och så är det i ändan där att här angen vän väl tror jag han vill vara univers Ashan. Så läs kom jag med färger att man kan sjå efter det som sagt var så ska det avkomma ut vara. Och åttan av viktna i trönne minst att hans egna lika var han så det. Han var ju tatt vid 100 år. Och han målade så då var han så det. Han ivars inte vantrik om lyftegods. Men styrstna ju trönne tog han gav godet ordna. Og var fullvoisrøy. At hans mann i lovar han også mentre gjøre. Tog var det også råkne hånd til rettvis. Men ikke bare for hans skuld til skrive at det var hånden tilråkne, men også for akkurat skuld. Også var det tilråkne akkurat som trygg var han. Og opprørste Jesus herre akkurat fra henne deg. Ja. Jag har också om att det är lyfte, alltså lyftegods, alltså. Många, han säger om lyften, alltså många som lyftegods och så har det så ja, amen och i Kristus. Alltså allt är upplöst i Kristus. Ja. Så, Og ikke i okken. och inte i akon, men i Kristus. Ja. Ja. Tror vi det i honom, Ja, det alltså det är 4 och 5 verser här. Ta bli bort upp i en av mig. Han är viskar. Hon är väl löna rockna. Inte av nåje, men som där kan eira. Men och så åren är så stark. Men han är inte viskar. Men tror och han som ger hin och godliga rättvisan. Altså, det får ikke være større kontraster enn godløs og rettvis. Men han er ikke virkar, men tror at han som gjør hin og godelige rettvisan. Hånden vil trygg hansara råkna til rettvis, eller henne. Ja. Altså, det er så fullkomlig motsatt menneskelig tankegång. Og tog heva vi disse tropleggene her i midtlene, at ja, men, det kan ikke være rett. Og jeg kan nevne det her, det er nevner ikke navn, men det var, for nekken år siden nå, så var det en liten funte, hvor vi var ganske 5 manns til sammans alltid. Og vi var så 2 her som tog seg om nøyene, og ut fra nøyene, og henne tar skilt ikke til, at det kan ikke være rett. Sikkert menn. Og vi skiltes, altså det var ikke ildstøv, slett ikke på nærke svensk mat, vi var bare kjanter. Så gikk nærke det så ventet jeg en i atter, og han tog seg så vi hinmannen, ikke vi med, men vi gleddes alle sammen, til at som en dag han sitter og leser, i Galaterbrand, när det är att han har det här lilla fondet joken. Så ser han det verset att loven hever inte vi trunna att göra. Och knapplega så Jack Leos uppfyrande. Och han var fullkomligt lost. Och han är ett fantastiskt välsignelse och i det och vet att lugga så jämt. Och det bara ökes det en siktning som flyter från honom och han säger Jag var starta vi att man personligt gör det som tog och vid har sin tutning och allt det där som ofta de mänskliga säger. Det var han som får och vi det var han. Ja. Så sitter vi som på man och vi alla med tid att ta fram. Och jag ser vi männer att men att det inte mer göra. Att det heller inte tycker att göra. Att vi Kristus göra som vi tror i. Som så djäver rätt som vi tarva. Och djäver kom nej till att tjäna. Ja. Och så fortalte jag dem att jag var norra och jag var inte om jag har haft detta fram med korsen. Det kan gott vara. Jag var norra och här var en syster i herran som blev rinja. Och hon har det till intermission. Och när det kom åter till hon var så sjuk och hon visste inte om hon klarade livet till att komma åter och allt det där. Jag sitter jag alltid ta för några gånger igen. Och så kom jag åter och jag får ut av vitcha. Och nu det jag 4 koner inne i slån.
Hva skal jeg nå gjøre? Och vad är det i norra? Nei, heter Klaksvøy. Ja, det Klaksvøy. Heimas. Ja, ja. Ja. Og han ligger her i hjørnen, og en annen her, og en her, og så atter en her. Og han som var her, hon helst lykkes som har första rätt på mig. Det här kommer så ofta, jag visste. Så jag satt mig bara så här nu, för att synka av det. Men kvart alla herren, han har en helt annat. Till mig har en synka kommer sjukrasisten in och säger, med ligger här, så innan. Och han saunar inte utan han för så med sin. Och nu har han tyckt om synka, han vill inte sauna för att vi är inne så. Jeg kjente ikke mannen. Jeg først ikke mannen, tro. Og med altså, han var, jeg kjente han slett ikke, men det var utrolig frier og glede, lustig av honom, altså. Det som mannen er. Og så tenkte jeg, ja, jeg kan ringe til Heimbygden og spørre, hvor det er, då jeg råkner vi at han og han kjenner, og så framvis. Okej, så får jag natter. Och nu är det helt annat forum. Nu kan det färra till allar, ögon och ögon. Och vad är det ta emot det sånt här? Långt efter dessa kvinnorna. Och gör det som månader näkrar i oss. Och så är det allt inget. Men så törskvalde vi sitt här. Och jag undras utan mannen kvar han måste ha finns fäter i sån här som han kvölte i. Alltså, kvar är vi här? Jag sa att herren är värre här, men och så fortäljer jag detta liksom och säger att det är inte mer kär. Men hatta var det herren att lägga. Så jag kom i 8 annan dag ganska 8 ett dagen efter. Nu sitter en annan med inne och i helt att han med åt så bestämt att känner han bättre ner så han kunde ha en antakt. Nej, säger han att det är tog rökt. Det tog inte och fäll ger så väl. Och här tog det som vi tröncha till oss. Och så var det så. Så sitter Olaf Olsen här så innan världen. I Jörskvalde? Nej, det är Tyskvalde. Ja, Jörskvalde, ja. Tyskvalde, ja. Så säger han och att nu kommer sannløyke fram. Altså. Ja, men sier Olaf, jeg var og vet han takk kvalt i åren og tog komst atter ur norra. Altså. Da var jeg vet han mannen. Og han sier så ikke mer. Men nu skiljer jeg det at her atter åren verre og sendt øyn. Og så kom jeg her og skal vi ikke så kolner. Men nu vill han ha med första för in här och konstatera. Ja, här visste väl vi alltså. Ja, det är fantastiskt. Alltså to har inte vi vad händer att göra. To är han som ska dikteras av honom, av antan hon löjas till här och här och här. Och inte vi till att göra. To han byter som han ser. Man kan bruka stil, va? Akkurat. Ja. Og ta Olaf sier hatta i seg. Olaf. Hatta var det, sier. Hatta var det. Ja, onkan har sagt at det er nekvar så igjen at det er, ja, nekvar, at det er nok verre. Stått at han har 2000 kanskje, men 2, 3, 4, 5 år. Altså, det er sånn og i en liv som vil liv av Kristus. Og ja, Paulus sier at liv med Kristus. Han sier ikke at det regner liv av Kristus. Nei. At det regner at det klarer det. Slett ikke. At livet med Kristus. Og degen vinning. Det er tant degen som vi tar ikke fra oss selv. Og hin degen tar vi hvis herren ikke kommer av den. Og vi færre hjem til hans her. Det livet. Og tant egen også løyvet, og om så skal jeg ikke dele deg skokkans, at det er ikke to vers ved meg, kjepper tøyne og stavert rundt der råka med. To løye med, altså, jeg satt fullstendig, altså, hva det godt, ikke å være at han sentrale personer i Øtlund,
Och på samma sätt som du nämnde i Janne att Reina skaffa sig själv en uppmärksamhet. Det tror jag inte vi tar göra. Nej, det är inte. Han tar om du är i Kristus är han mycket skapning. Alltså, det gamla är värd han som du var ta. Ja, det är färre alltså. Det är färre. Är det färre så är det färre. Så kan du inte stäcka näka av dig in och heta liv. Av det gamla. Nej. Det var nytt. Och allt det där från gode som vi Kristus är samt i och med sig själva. Och hur ska han så inte släppas hem i andra över sig själva? Ja. Och jag kan ta liv och vit som i som skapning i livet. Det akkurat det, och det är ju att han tjänar sig som vi har finns, ja. Han sitter så öjla tydlig här i Korint 5. Jag blir här till citera ifrån. Om du är i Kristus så är han nytt skapning. Det kan det färre, det var nytt. Och allt är det fra gode som vi Kristus samt och vi sig själva och gav och tjänast och sattarinnar. Tog i Kristus samt god heimen vi sig själva og tilraknar taimon ikkje syndertarra, og han har lagt nir og i okkon år sattarinnar. Vi det sendte på og i steg Kristus som det har vært god og amente vi okkon. Vi bia og i steg Kristus være satt vi god. Og nå skal jeg nevne det her, jeg har nevnt det før, og jeg får nevne det atter, at dette her året satt er for å hitje etter, det kommer ut fra åren at veksla. Jeg bytte om. Og vi kjente det kanskje særlig før, og da vi skulle utenlands, så måtte vi veksla noen til noen punt, eller det marsker, eller hva det skulle være. Så kom vi enar opphatt, og så fikk vi nøglunda løyka atterberg i en ære. Vi veksla, vi bytte om. Og det er det som faktisk ligger, som det året satt bygger på. Og det er så, hvis vi tenker at han tøytner ikke fram her, så er det som er akkurat tjeneste, at vi er det sendt på i steg Kristus som det er veldig god i anvendt vi okkon. Vi bia i steg Kristus kom og byt om vi god. Kom og byt om vi god. Og hva er det vi vil byt om? Jo, til det sørste verset. Jo, og her kommer ombytet. Han som kjente ikke synd, altså Jesus, gjør det god til synd for okkon, for at vi i hånden skulle være rettvise gods. Så vi er jo i en ombytingar og heitan tjeneste, vil jeg si det på tammaten. Til som strøyes og strevas vi til et ekna, kom og byt om vi herren. Det han har bytt om vi til. Ja. Det er bare så helt, altså. Det er så veldig. Ja. Til det her, på en måte, så glemmer vi at hentan stunden har atlantutningen. Så vi tar bare så stund. Det er nettopp det. Hessen tøyme vi tar sitt her, atlantutningen. Så han er atlaut til neka som god skal bruke, altså, og i tjenestene, ja. Og til her er det lykker, og ikke til at man nei, jeg snakker helst ikke ut av ferast i år, og alt dette her, og ja, men hva er det om det? Altså, hvor skal du ikke leve Kristus nå? Det er så godt å leve Kristus, at det kan ikke være bedre. Og enda sier han her, at Paulus og i Filipperen her, til han omtaler det til her, at jeg har hova færre igjen, sier han, og være som Kristus. Det er mange bedre, men jeg vil være til holden, og det er nøye for tikkere skuld. Ja. Og tog vet jeg at vi skal være her, tikkom til frem og glede i trønne. Og så får han inn og hette her, om til at livet kommer avvokst av verste møgnen, så vet jeg ikke hva jeg skal velge. Her har vi hova færre igjen, være som Kristus. Det er mange bedre, men det vil være en tikkom. Nei, var det for tikkere skuld. Altså, rausen ser du seg selv om? Nei. Og i Kristus er rausen seg. Og det er vi gjør, ja. Og tog var at det skal være en til, tikkum til frem og klei. Og så fer han vujar inn i etlese. Tog det bare tingene som fylltja vi av vera, setter å gjøre i hans sted. Omveksla over i hans sted. Ja.
Ja. Fra tog som ikke vi hei til det som alt vi hever. Ja. August nei. Det är färdligt att han har vilja teach motras när. Alltså vi plejer all växling är man får lycka för lycka. Men god fär inte lycka för och han får akkurat sint och vi får hans rättvis hans rätt. Och så först säger jag ja, men vad sa han ta i mer alltså lycka skam och kvällan bär. Vad sa? Han måste så tjockt. Ja. Han yngst Jakob. Han är inte tjockt. Ja. Ja. Och han är inte kunnat ta så här. Jag vill och kom för jotan. Och så ett annat som kom fram för mig. Detta kvalitet att och jag säger det oss nu i bröderna. Hur inte onna så är detta löjve. Det är på rätt. Det är bara rätt. Hur inte onna där smacka av det. Det är ett löjve alltså. Ja. Alltså jag har alltid det så otroligt. Det var som närkant jag upplevt det så lukande som. Alltså Paul det är så helt en standard ujusner så. Till dem händer löta vi nu har snäckva löter och det har varit snäckva löter bäja här som är och för sig och allt det där. Och så näck från öron isne men nu tar vi bara samma då. Och i mynda där till att onkel som höjer och om hesefer. Fär alltså ljus gånger upp och fär att det här eviga liv och fär ser skickningen och glädjen in i sitt hjärta. Och för så åter ut och ber vi är i avväxten. Vi kan ska inte alls för det. Vi vet inte om det. Men han det glädjen. Hon vill brett ut att det skickningen och den nöjen vill brett ut till bara fler och fler. Och jag kan ta att det här året är livande. Det är livande så och det skapar liv i här inne till en och kvar som tar emot det. Det är Guds ord, det är inte okkar ord. Nej, slett. Och Guds ord är livande och högkraft. Ja, det är till här det ligger. Ja. Ja. Men det är bara en fantastisk nöje som vi bara njöta. Och i hela sammanhängen. Ja, vi kunde göra det här som vi gör. Samma vi Anja, samma vi Ronny, samma vi föräldrar Chadamon, som gör det här möjligt. Ja. Det var det fyra tar jag upplevde alla löter bröttes. Och fullkomliga bröttes att vi gänga möte med mannakvall, bönamöte och gänga möte, mikakvall, uppbyggiga möte och gänga möte brevprating minnans herran och kunde göra det ansvara och färra till evangelismöte sonnakvall så det har vi just allt med lov alltså. Och men det kommer ju ett annat innehåll ut då. Alltså det kommer mer närvaro av honom och mer till att kunna det här hans intland kommer alltså till maverna kallt en standard alltså. Men så nu lukas som det blev en fettling av någon som inte vi människor gör för så vitt. Men här vi herrarna gör som fetter allt i ödlarna. Det är något som man kanske inte drömmer om till man läser prätgaren kapitel 12. Va? Och som skapar att en ångt av stöven och är inte det komma och är en narska stor för sig om det lyckas man inte. Jag må bara säga att hatta kanske är under solen så att han som inte hoxa om det att här är en annan kraft än i ojdömen alltså. Jag går snarare. Ja. Så tryggvande som inte bara uppvägar hit men som färd allt av vissa sig en helt annan ljuse. Tog jag att nu narkast. Nu är det inte långt efter då. Nu är det inte att hemma. Inte det man inte ska färda. Bara ett motsatt. Man inte ska vara här till gakt. Ja. För på en annan. Till akkurat ja. Jag kommer också om att det är änden av nu var det i 5:e kapitel, det är änden av 4:e kapitel ja. Att han säger att vi missar tog inte emot nej så utvarstes människa och gång till grundar enter nudjas tog invarstes människa och därför det.
Tøy trångt okkar som stokket og løtt virkar okkon og i større og større iverflow av vi fytling av dord. Vi til at vi har ikke hitt skjønnelige fri eia, men hitt avskjønnelige. Tøy skjønnelige tøymlet, men hitt avskjønnelige avet. Ja, jeg er så glad at du leser at her, tror jeg at det finnes altså ljøs i seg og i møyne liv. Som jeg ångat til å oppleve for. Slett ikke. Og det er nok vi til å gjøre at genga til grunnar virkar. Trångt til eva genga til grunnar virkar større og større iverflow av jeg fytling av ord. Tror vi tar ikke det kjennlige for jeg, men det er kjennlige. Altså her ligger noe oi som slett ikke er naturligt, altså, som er godomligt. Ja. Det er akkurat som vi godsøtten henne, at han sier det til at om du spiller anker med vennet du ikke, jeg sier jo, jeg venner med til godsøtten. Og så sier jeg, hva nyttar det? Jeg sier, det nyttar, du godsøtten er nyttelig til alt. Kan det være mer? Helt ut det kan være mer enn alt. Det er nyttelig til alt. Begge for lov som nå er, og for det som kommer. Så det må være helt utrolig venning. Å venne seg til godsøtten. Ja. Så du kan slett ikke definere så grønna det, altså, men du opplever det i andan hvordan det er, altså. Det gjør det. Ja. Skal du begynne bønn sammen med Jakob Paul? Takk for det, Salot, og takk for det, Nanai. Takk for det, hva du vilt, vi lover okkara, at det skal bare være det som du vilt. Og tror du gjørst det så, og møter vi en ikke møyre. Avvaksar rukt enn alt annet, tror jeg at alt annet hever om ikke grøyre alløyjenter. Det kan vekse her og fallna, og vekse atter og fallna, og det er ikke alvan så innan ord, men den antallige avvaksten, han fallnar omkant det her. Det er for å komme fram mot orden her, som to er, hetta løyve ved livet her, herre. Det sier Peter, herre, at han elskar vi til at vi ikke har se han, og til at vi ikke søtja, gledes vi til honom, vi avsigeligere og dørmettere glede, sier han. Og nå er malet for sikkvakkere og freds og salen. Og hva vi her vantar, herre, det vet vi ikke, men vi vet at det er mengan bedre enn nækka anna, vi nækran tog, og i tilvære okkar her av å oppleva. Takk for det, og sikkert okkar kjær og gå i himmelske ferie. Alt såmal, herre. Og gjør til det at vi alt som er fatt av nødjon, som Titus brev sier at jeg har opplevd enterløysingar vattenbæge, og hva det er underfullt av være herre. Og så enter nødjanar, og i hele andan og herre, at det skal være akkurat låter, tar det etter det vi øye etter her, herre. Og Jesu verdt og døyre bare navn i Amen. Amen. Så var det som parten av hjertemål kommende enda. Og vi får at takka for okkon. Og vi er Anja Hansen, som teker opp og redigerer. Ronny Petersson, som teker seg av Ljøvenon. Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesper. Og la meg bare enda for å legge til at parter av hjertemål som her var vært, der kan du finne atter av Iktus Sjånvars på YouTube. Og hans nye pastor, han kommer så eisne at ligge her settene, og han kommer eisne av å sender av Kristelig Kringvarsp. Så enn for 1000 takk for hans for.